Välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av ert favoritbibliotek, biblioteket i Rebuturaröd. Och idag ska vi prata om cyberpunkens eh, heliga bibel, Neuromancer. Eller hur, kära kollega? Ja, det är den som... Det är den som öppnar dörren på alla. Det finns ju en genre innan, en new Romancer som heter... Eller det är inte en genre, utan en del av science fiction som kallas new wave. Och det är ett brott med tidigare science fiction. Tidigare science fiction innan dess var mycket rymdvarelser kommer till jorden. Det vet som det vi har sett på filmväg. Män, Män pekar med hela handen, kvinnor skriker och det, det är inte så komplicerade saker och ting. Och lite tidsmaskiner och lite sådana häftigheter. Men med new wave så börjar man problematisera saker Genast är det liksom människans natur som ska utforskas. Ideologier och snusk. Ja men det, det är ju det, idealet kommer ju på 60-talet och det syns ju i all film också på 60, eller framförallt på 70-talet. Det ska bli socialrealism, det ska vara mörkt och science fiction ska ju gärna vara bizarr och handla om udda grejer och sådana här saker. Och ur detta föds då eh, Neuromancer till exempel, som är en av de första, alltså det är egentligen, jag kan inte komma på att det är något verk innan som är riktig cyberpunk. Jag tror detta är den som föder, eh, inte begreppet, för det kommer från någon, eh, en helt annan författare som har hittat på detta, ordet cyberpunk. Men det är ju den här som litterärt eh, skapar genrer, följt av filmen eh, Blade Runner 1982, två år senare, som eh, öppnar upp det visuella, estetiska för en, en ännu större publik, så att säga, eh, än vad boken gjorde. Ja, för jag får mig att det var en novell eller någonting, eller en, en uppsats eller någonting sådär, det kommer ur eh, cyberpunk-ordet. Eh, alltså en mindre berättelse i alla fall. Så att, eh, men det är, ju, det är ju då, cyberpunk är för läsare som inte har aning vad är cyberpunk, så är cyberpunk helt enkelt eh, berättelser som utspelar sig i en ofta dystopisk icke specificerad framtid med där världen är väldigt högteknologisk men eh, man lever oftast i ganska mycket misär. Social misär är signum för eh, all cyberpunk. Skulle jag vilja påstå. Mm. Yeah. Ja. Det är absolut cyberpunk. Ja. Yeah. Den är, den är väl, kanske, ja, den är väl inte, kanske inte så mycket fokus på tech i den. Men den är absolut, det är en dystopisk framtidsgrej där big corporations och så vidare verkar. Så är det ju. Och det är också en stor grej. Ja. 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 Begreppet, är, begreppet finns ju inte i, i Neuromancer som sagt, utan det är myntat senare som en samlingsnamn för den här kategorin som sen, det är ju jättestort, blir jättestort i anime, massvis där som också är cyberpunk i berättelser. Det växer ju jättemycket där. Så att... Ja. Det är ju deras guldåldern är ju 80-talet och en bit in på 90-talet. Det är ju en guldålder för nya cyberpunk-saker. Sen har det ju skapat grejer efter det, men det stora problemet kanske för cyberpunk, är, alltså jag menar, konceptet i sig är ju inte så stort. Det är ju det är ju högteknologiska saker och ting, implantat, VR-värdar och så vidare. Ja, och i en värld alltihopa är oftast är det skit. Det, är liksom, det går ju inte att göra så mycket Ja Ja, det kan nog i och för sig vara New som det är. Jag kan inte riktigt specificera att det är det i annat. Det är... Ja, yeah. men jag tror inte det här är ett estetiskt val bara. Att man väljer gärna den asiatiska estetiken för att beskriva sådana här saker. Och att man gärna vill få in sådana här fenomen. Det är ju trendigt. När detta, när detta skrivs så är ju Japan och sådana saker trendigt. Du vet, martial arts-filmer och allting sånt. Alltså... Ja, ja, precis. Ja, nej, alltså det som jag är hela tiden så händer över det är att just det, det här är faktiskt inte en speciellt gammal genre. Och, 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 den är väldigt ny och ändå ser den, har den ju lite så stor genre inom datorspel och tecknade grejer, alltså allt möjligt verkligen. Det är ju... Mm. Ja. Ja, och sen så har ju Hollywood gjort en hel del stora filmer på temat. De har faktiskt aldrig filmatiserat denna, vilket inte är så konstigt för det här är en ganska eterisk, stämningsfull berättelse som nu skulle... Ja, ja, Johnny Mnemonic. Ja, ja, ja precis. Ja, ja, nej, det, den är filmad med, ja, jag vet inte om jag tycker den är så jättebra, men absolut, den, den finns ju. Uh... Så det gör. Men det är svårt att filma det här, för jag tror att det som man... Och det är det som gjorde den till en så framgångsrik film är ju att... Man glömmer ju gärna bort att det är stämningen måste fångas väldigt bra i sådana här... De är extremt stämningsbaserade saker och ting. Det minsta du gör om det till någonting helt annat, en action eller en thriller bara, eller någonting, så blir det inte så jättebra regel. Därför att problemet, och det är min personliga åsikt, men jag vet många tycker som mig, jag tycker i regel inte att cyberpunk är speciellt spännande. Därför att jag tycker att det är... Du förstår premissen ganska omgående vad som är problemet och så vidare. Och sen så är det du sitter och får njuta av, det är ofta stämningen. Och kan du inte komma in i den, för den saknas kanske i skildringen, då är det inte så lätt heller. Alltså... Mm. <laughs> ja, alltså... Ja. Och det, och det vi pratade om när vi pratade om, eh, apropå vad man behöver i en berättelse när man tittar på en sak och ting. Du var ju inte något större fan av Mad God, för du kunde inte komma in i berättelsen riktigt, kände du. Ja, jag, jag är ju lite liknande med den här ikoniska berättelsen Blade Runner. Jag är ingen fan av den alls. Jag tycker det är en väldigt snygg sak, men jag, innehållet tycker jag är bara tomt och, och ytligt. Jag tycker inte den är speciellt djupsinnig eller någonting alls. Jag tycker att den är den är så tom på innehåll. Så jag tycker det är ett sömnpiller utan dess like. Och då vet jag, Det här nu svär man i kyrkan för vissa människor. För vissa människor sätter ju Blade Runner som den bästa som finns i Science Fiction-väg. Men jag tycker det är dumheter. Jag tycker det är det bland ytligaste som finns i Science Fiction-väg. Otroligt snygg är den. Alltså jättesnygg. Men jag hamnar i Anders situation med Mad God. Jag tycker det är tomt. Jag... jag ja, jag... Ja. Jag skulle säga att det är inget... Ja. Det är ingenting utan sin estetik. Så skulle man kunna säga. Det är väldigt... Ja. Mm. Ja, alltså nu är inte Euroman så tom på innehåll. Det är ju ganska, han är ju ganska banbrytande i mycket grejer han eh, tar fram där. Han, hans synsätt på eh, cyberspace. Det är det han, han myntar väl det till och med begreppet i den här boken där för mig. Ja, eh, eh, och eh, internet som fenomen. Det kallas ju The Matrix i boken. Eh, han är ju en massa sådana här grejer som han är först med. Så jag kan ju inte säga annat än att, holy shit, vilken... Alltså vilken förutseende berättelse på många sätt och vis detta är om, om verkligheten och just stor, storföretagen som styr oss. Jag menar det är ju, ser man ju tydligt idag med Meta och Google och Apple och, och så vidare. De är mycket bättre på PR skulle jag säga. <laughs> ja. Ja, alltså alla i berättelsen. Ja, fast de jag, vet, jag vet så mycket om berättelsen att han reser ju vidare sen till en andra, andra städer. Han åker ju till Istanbul, vet jag till exempel. Ja, eh, men, eh, men alltså så, som sagt, det är ju skillnaden mot hur världen är idag. Vi har ju stora företag som styr De är ohyggligt mycket bättre på PR. Han missar ju alla de här bitarna. Den här dystopiska, hemska världen är ju väldigt... upp... Alltså den är övertydligt dystopisk på alla punkter. Så... så Ja, så kan man resonera utifrån kontexten i boken, men det tycker jag är naivt berättat. Alltså, det är så skulle aldrig människor acceptera. Människor accepterar ju bara saker och ting om du har lurat dem till det. Och det, gör, det, gör, det finns ju inte i elementet riktigt, de här, här är det bara så. Det är väldigt ideologiskt tydligt var William Gibson står någonstans, väldigt långt till vänster. Och det är de onda stora företagen och så vidare. Och det blir gärna lite klichémässigt för mig med den här biten. Jag känner bara att du får faktiskt, om du ska övertyga mig med de här berättelserna, med mitt perspektiv idag, 30 år senare eller 40 år senare, sen boken skrevs, så behöver jag lite mer, nu när jag vet hur företag faktiskt kan vara luriga och kluriga, så tycker inte jag det håller. Alltså jag känns naivt berättelsen om de stora onda företagen. Jag blir lite så. Ja. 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 Ja, ja, ja. Det... Nej. Nej, men jag tänker på vad den hyllas så jag tänker vad det, det hyllas gärna som uh, i, i, i den här världen att uh, det filosofiska och det... Uh, ja, vad heter det? Mm, absolut. Men det är naivt också. Det är ju det. Ja, men det har ju sig... Har du sett den ännu? Uh, filmen som jag rekommenderat tusen gånger för dig. Jag tror inte du har sett det. Den är, den är ju faktiskt hela tio år äldre. Forb uh, for, uh, for in the Colossus Project. Ja, för det är ju en sån där film som du kommer nog häpnas över hur långt före den är sin tid när det gäller diskussioner om AI. Och vad en AI kan. Ja, så att... Uh, ha, ja, ja, precis. Nej, men uh, i cyberpunkvärlden så är, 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 den, är den ju... Är, har ju AIN... Det är väl den här, en av de första då naturligtvis. Som tar upp, eftersom det är den första Cyberpunken. Men det är naturligtvis en viktig element av den, det håller jag med om. Men det, det fanns grejer före på den punkten där. Det är ganska, det är ganska snyggt, men det är också ganska tråkigt. Jag påbörjade, jag påbörjade lyssna på ljudbok, olika varianter. Och upptäckte ganska snart att, ett bra exempel på en sak där. Författare ska inte alltid själv läsa in ljudböcker. William Gibson ska definitivt inte läsa in en ljudbok. Jag tycker han var helt fruktansvärt usel som uppläs, Jag har nog aldrig hört en sån uppläser hela mitt liv. Så jag... Ja, jag har nämligen boken. Jag äger boken sedan innan och kom på det bara sådär. Nej, men just det. Du kan ju faktiskt du kan ju gå till bokhyllan och hämta den för en gångs skull. Ja. Ja, absolut. Nej. Ja. Jag är betydligt mycket mer åt det hållet, ja. Jag älskar hard sci-fi. Jag älskar eh, långa utläggningar om hur eh, fusionsmotorn som ska ta dem mellan två stjärnor funkar. Jag kan älska sånt. Därför att om det är Alltså för det, vad tar vi som exempel här? Vi kan ta uh, The Andromeda Strain. Det är en, en film uh, från 70-talet av, av en bok med samma namn, med en författare som jag inte kommer ihåg namnet på just nu. Det är ju en jätte teknikfokuserad science fiction-film. Den är nog den mest teknikfokuserade som någonsin har gjorts. Det är långa, långa utläggningar om hur de zoomar in för att se den här mikroben som är farlig, eh, som finns gömd på något ställe. Och de håller på och det är processer och det är så mycket teknik. Jag tycker det är helt fantastiskt, jag älskar den. Därför är det är en av få som verkligen går all-in på detta. Eh, inget fokus alls på något annat än detta. Och det i sig räcker för att bygga upp stor, stor spänning. Så jag kan absolut älska teknikdiskussioner i absurdum, även om de ofta blir väldigt daterade 20 år senare eller 30 år senare. Liksom. Det är klart de blir det. Men, ja. Nej. Ja. Men William Gibson Ja, jag har för mig att William Gibson, det är ganska beryktat att William Gibson inte skrev... Eh, han skrev inte den här berättelsen på någon, alltså på dator till exempel. Han skrev den på en vanlig skrivmaskin och att han hade i princip aldrig arbetat med en dator tror jag. Han, eh, han är ganska low-tech man. <laughs> Vilket är ganska... Ja. Nej, ja, absolut. ja. Men det är också en galen, galet farlig balans att göra, för det finns ju oftast, frestas ju författare att börja förklara saker och ting. Och om du inte kan det du pratar om, så blir det gärna pankaka i sådana lägen. Då måste du... Nej, jag vet. Absolut funkar det ju. Det är ju det Har han Har haft sån jäkla... Man får jag då säga ganska mycket röta med att en del av koncepten han tänker sig, cyberspace, eh, the matrix då, i form av eh, internet. Allt de här grejerna, eh, liksom... De dök ju upp upp, liksom. kom. Nu var han inte först med att tänka ut ett internet. Det har ju funnits i science fiction-berättelser jättelänge. Men eh, det har ju du och jag själv berört i eh, Brave New World. Det här är ju ett internet, här för mig. Eh, med i den, vill jag minnas. Ja, en slags, en slags eh, system. Ja. För kommunikation och så vidare. Så att, eh, ja. Så att han är inte först med det, men han är absolut tidig med det. Och han går som sagt var inte in, det är inte, det är inte hans grej, det är inte hans sak att försöka. Och därmed så funkar det. Så att... Ja, ja. Vilket inte är... Som i The Matrix och som en del människor och våta drömmer om än idag. Vi... Nej, det vi två har jag inte sagt. Ja, nej. Absolut. Jag, jag, du jag, jag tror att när det, gäller, när det gäller de här bitarna så är det ingen av oss två som någonsin skulle vara intresserad av att koppla upp oss. Vi kan för mycket om teknik. Men det finns studier som visar att yngre människor i allt större utsträckning skulle mycket väl kunna tänka sig olika implantat och grejer och ting för att kunna koppla upp sig och du vet, alla de här grejerna, lösningarna. Och jag blir bara... Ja... För... För Elon Musk, kan gör ju aldrig någonting fel, den hären. Liksom. Jag, jag, jag resonerar så här, det har ingen betydelse om vi tar världens samlade Nobelpristagare i fysik och teknik och de skulle tillverka ett chip. Jag skulle fortfarande vara mycket tveksam till det, för det handlar inte bara om det, det handlar inte bara om fel, det handlar ju om intentioner som andra människor kan ha som... Och så vidare. Ja... Nej, nej, så att den biten, inget snack om sakerna där, och det tycker jag ju, min första instinktiva tanke för några år sedan hade nog varit, oj vad naivt det här är, för det här kommer folk inte vilja, men när man, när jag faktiskt har sett ganska nyligen studier som visar att yngre människor är inte speciellt kritiska kring det här, då känner jag bara, oj jäkla ni ungdomar, ni skulle nog faktiskt behöva, ni skulle skaka skakas om lite. Ja, Ja, det är klart. Ja, ja, det är av flera olika skäl. Ja. Ja, inte bara det. det är, jag är en sån här människa. Jag, jag har svårt att tänka med tanken att varför skulle jag eh, vilja sätta in någonting utan hälsoskäl i min kropp? Alltså, om jag, ett implantat i min kropp är alltid per definition ett problem. Det finns inget som är totalt inert eh, som samtidigt ska funka som en teknisk pryl. Glöm det snacket. Alltså, har stoppade, ja, om du stoppar in en pryl i din kropp som eh, ligger där och verkar och fungerar och så vidare. Så är dels är det, kan det vara kemiska reaktioner, det kan vara infektionsrisker, det kan vara cancerogena effekter, det kan vara Mm. Ja. Mm. Ja. Nej, nej, nej. Alltså, ja, fast den, stora, den stora anledningen då, det är jag känner integritetsmässigt att det här är helt orimligt att tro att att bara för att ingen just nu i denna sekund har några negativa intentioner med ett implantat i min kropp så innebär inte det att det skulle kunna finnas någon om två år som inte har det. Och plötsligt så är det någon som vill registrera var, var jag befinner mig och så vidare. Och varför ska de... Ja. Ja, ja precis. Varför är du så nervös för? <laughs> Vi ser att du är nervös, varför är du så nervös för? Jag tänker alltid på det när jag, när, det som jag tittar ofta på det, men de gångerna jag har tittat på tv när det har varit de här, Border Patrol och sådana här saker från Australien. Så när man, jag menar, ja, men du vet, de här tulltjänstemännen ställer alltid frågan, varför ser du så nervös ut för? Ja, därför att jag tänker alltid, jag har varit jättenervös oavsett om jag var världens mest oskyldigaste människa utan något som helst, som helst problem. Jag är jättenervös när en människa står och ska rota igenom mina saker. Tänk om jag, tänk om någon annan har prägat ner någonting i min väska. Du vet, det finns ju tusen scenarion. Tänk om de hittar min, min dildo. Tänk om de, du vet, vad som helst som inte man vill stå just i det läget där och, och känna att det är jobbigt. Liksom. Äh... Ja? Nej, nej. Och jag, så jag har alltid så svårt för det här. Och just det här att det kan så lätt, till och med med godaste intentioner, missbrukas eh, av makten. Alltså det är inte en chans i helvete att jag vill underlätta detta för, för, för makten. För, för makten är eh, alltid ett problem. <laughs> det är ju så. Ja... Mm. 1984 har vi här i ett nötskal ju, att uh, thought control liksom, alltså, alltså på riktigt. Ja, nej, jag vet inte. Nu ska vi inte bli alltför superideologiska här, två herrar som lutar åt det frihetliga hållet, men det är men, men det, är, det är svårt att inte bli det när man pratar om en sån här bok som just beskriver en, en extremt dystopisk värld. Där folk, och det är det jag tycker är lite problemet med, med, med just det här. Varför har alla människor gått med på det här? Ja, och, tills jag tänker efter, fan, folk går med på sånt här. Folk är ju såna här, tyvärr. Alltså. Ja, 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 nej, det är ju... Ja, när man har inga alternativ. Man tvingas ju vad som man vill med teknikens... Och det är är att det ställs väldigt lite krav på tekniken i de här sammanhangen. Det är mycket krav på folk att folk ska acceptera att det finns och så vidare. Men jag vet inte om jag är nöjd med kraven på tekniken. Ja. Är det inte det som man borde ha som krav? Att kan inte tant Agda klara av det, då ska vi inte ha det. Och det har ingen betydelse att det finns lösningar, det ska inte finnas. För att finns det så tenderar ju, då har vi ju sett här nu, det bästa exemplet är ju just det du sa, bank-id. Det är ju ett krav idag, men det funkar ju inte. Därför att många gamla människor har ju problem med att använda det. Plus att det finns ju en del massa absurda situationer där du inte ens kan göra vissa saker utan att ha bank-id. Men för att få bank-id så måste du gå igenom processer och så vidare. För jag tänker på unga tonåringar. De kan ha, där kan jag berätta själv som förälder att det är inte är så lätt att få dem att få sådana här saker. Ja. Ja. Och det tycker jag att ställer krav, sådana alltså krav på att man måste plötsligt uppgradera en fullt fungerande pryl mot sin vilja och betala många tusen för detta, då tycker jag att det är fan med samhället som ska betala detta och inte medborgarna. Därför att jag ska inte behöva betala mer för det än vad jag behöver för min vanliga id-kort som jag kunde använda för 20 år sedan. Det är helt orimligt. <laughs> Nej, men staten ska subventionera det, det anser jag. Det är inte, det, att staten ska göra en egen mobil, det, nah, nah, det tror jag inte skulle bli så bra av tusen olika skäl. Men jag tänker mig att om staten har byggt upp ett system där vi som medborgare är tvungna att använda oss av mobil, då ska staten också subventionera den här mobilen. Faktiskt. Alltså du kan inte bara tvinga folk att betala en massa utgifter för att det är bekvämt för att något teknikföretags lobbynissar har sålt på det på, på allt och alla att det ska vara på det här viset. Alltså jag vet inte. Ja, men körkortet är ju, körkortet är ju inget eh, måste. Ett ID är ett måste. Nej, körkort är inget måste. Det, det, inte, om du bo, nej, inte om du bor i städerna. Jag känner många människor som inte har kört en bil på 20-30 år, 30 år. Liksom. Ja, jo, absolut. Men eh, ja, fast... Eh, jag tror ändå att just vissa grejer är lite unika här. Och en sån här sak är inte frivillig, du är inte frivillig utan ID det samhället. Vi får ju mer och mer krav på ID-kontroller och så vidare. Eh, och i den här världen, när det blir så, ja då tycker jag då är det fan med statens uppgifter att finansiera de här grejerna också. De kan inte bara kräva en massa av, av, av medborgare. Så att där är jag ganska, mm, nej, jag är ledsen. Jag, vi, går, vi går åt väldigt fel håll med utvecklingen i samhället, eh, tycker jag, på den här punkten. Det Ja men det är nog det va? Ja. Ja. ja jo det, det finns väl risk för det, absolut. Uh, och det är ju risken, det ju inte minska i takt med att artificiell intelligens hjälper till att lösa saker och ting. Och uh, kvantdatorer i framtiden kan avkryptera saker och ting på en sekund liksom. Det, ja, jag är skeptisk till den utvecklingen. Vi, vi gör oss beroende här. Jag, jag, jag tror att vi förr eller senare kommer få se någonting liknande en annan väldigt berömd science fiction-berättelse. Eh, nämligen Dune. Eh, I Dune, inte, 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 inte så mycket i Dune, den huvudberättelsen, men i, i någon av kringhistorierna så finns det någonting som heter Butleria Jihad, Precis. Jag har nästan på känna att det kommer landa där en vacker dag. Eh, därför att... Vi kan inte låta artificiell intelligens så att säga ta över alla grejer. Vi får ju problem med samhällsapparaten som inte hänger med alls. Får... Ja, ja, alltså generellt. Ja. Nej, det är ju det. Alltså, och just att eftersom den antagligen är åtminstone minst lika smart som en smart människa så kommer den ju naturligtvis ha tänkt igenom alla scenarion som den här minst smarta människan har tänkt igenom. Plus att den har tillgång till all information som mänskligheten har. Vilket gör att den givetvis då är i allra högsta grad jätteklurig på hur den ska bete sig gentemot oss för att dölja sin intelligens. Så att säga. så Den kan ju allt om, om detta. Liksom. Ja, ja, att man spelar dum. <laughs> spelar... Ja, ja. Eh, och och där det, det finns ju mycket science fiction som problematiserar, där människan faktiskt inte är ett offer, utan människan faktiskt är en ganska nästig varelse som är direkt farlig. Eh, om vi vill. Eh, där, och jag gillar, den, jag gillar den aspekten rätt så mycket. Jag kan ibland känna så här att det är stora och stygga rymdval som kommer till jorden och så, så är det stackars människor som nobelt försvarar sig trots att vi egentligen inte borde ha en chans för att vi som primitiva små loppor jämförs med dem. Men jag gillar, jag gillar aspekten, när man vänder lite grann på det här, på att konstaterade, fast människans historia, vi är ganska nästiga, vi är ganska otrevliga, vi har ganska mycket brutalitet bakom oss. Jag tror vi är ganska farliga om vi kommer ut i rymden också. Och så vidare, och vi kan nog vara ganska, och det här skulle ju en, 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 ny, en ny intelligens förstå ganska fort i form av en artificiell generell intelligens som blir självmedveten, den skulle inse åh oh shit, den här varelserna ska vi inte ska vi inte göra fel mot, utan de här måste vi agera så att de tror att allting är bra. Så det är klart att de skulle dölja sig väldigt omgående. Då börjar öppna en historiebok. <laughs> ja, ja, så kan det vara. Så kan det absolut vara. Vi kanske kan är de första intelligenta varelserna i universum. Det kan ju vara så. Det vet man inte. Vi är sannolikt inte de sista. Med tanke på att om vi inte lyckas ta död på oss själva så kommer vi ju sprida oss ut där. Sakta men säkert. Det kan ju ta flera miljoner år innan vi har spritt oss någonstans. Men förr eller senare... Nej, nej, det är ingenting. Nej, nej, det, det, det är ofta det där... Ja, precis. Och, och då är vi kanske den mest otrevligaste saken som finns där ute som... Det gäller att ducka för. Det vet man inte. I den här berättelsen förresten, Neuromancers, vilket jag inte hade koll, men jag var tvungen att... Jag var tvungen att titta upp så, så är det lite antydningar om sådana här saker. Eh, varelser ute i rymden och så vidare. Tydligen längre fram. Det är en artificiell... Ja, jag får med det är en annan artificiell intelligens längre fram som... Som... Ja. Alltså själva neuromancern är ju... Det har vi inte sagt. Det har vi ju helt missat. Neuromancer är ju namnet på en artificiell intelligens. Eh, I faktiskt. Ja, och är det inte så att den här då uh, neuromansen upptäcker att det finns en annan, en annan intelligens den ser tecken på ute i rymden. Det är någonting. Ja, jag får med det så i alla fall. Och det nu har ju inte varken du eller jag uh, in, in, denna gången läst igenom hela. Vi gör ju som vanligt, vi plöjer ju det. Ja. Ja, nej jag bara läste en, en, en sammanfattning efteråt här nu. Uh, angående det, för jag var tvungen att jag kände, att jag kände, att jag fick inte ut så mycket vad berättelsen handlar om i första kapitlet. Mm. Ja, ja, alltså visst. Ja, hela den här estetiken, eh, cyberspace, cyberpunk eh, estetiken, den är ju kanske inte alltid så fräsch. Alltså när det gäller den biten, det kan ibland kännas lite sådär incel-varning. Känner jag. Eh, det är lite... Ja, men det är mycket det här sigma-mail-idealet om en tysta enstöringen som eh, liksom är en John Wick in disguise på något vis. Det finns lite grann sådana, ja. Ja, det finns ju ett skäl att sånt här, ha hackerkulturen dyrkar. Och kommer ju, hacker, fenomenet hacker är ju skapat av, fast han heter inte hackers i det boken, det heter ju cowboys någonting, jag har glömt vad det heter nu. Cyber. Det är någonting, det heter inte hackers i boken i alla fall. Men fenomenet är ju mycket skapat av den här uh, Neuromancer faktiskt. Alltså som, som begrepp, som estetik. Liksom det här en störning i en källare som sitter och bryter sig in i någonting. Det är... Ju... Ja, ja, visst. Ja, och, så, och och då är det ju, och just att det är i den här mörka machoaktiga lite grejen. Det... Ja. <laughs> Men då är det, i samma genre så finns det ju en annan berättelse som är ohyggligt mycket mer sympatisk och egentligen väldigt mycket mer verklighetstrogen. Och det är ju War Games. Eh, filmen Wargames. Har du sett den? Det måste du ha gjort. Ja, Och jag såg den för ganska nyligen. Jag tänkte, har man, har, har man nostalgins skimmer kring sig? Men nej, den var fan mig bra på riktigt. Jag blev överraskad. Den är en riktigt bra eh, nördig berättelse och den känns tekniskt sett väldigt trovärdig med den tidens teknik. Med den tidens första hackers, så att säga. Det, nej, den, den, kan jag, den kan jag rekommendera om man vill se en mer positiv berättelse. Fast fortfarande ganska farlig. <laughs> Så att, ja och där har vi då ingen machokultur kring hackers alls. Kan man ju också. Ja, ja. Ja, absolut. Ja, absolut. Och fel med kommunikationer och sånt där som gör att... Ja, nej. Nej, nej. Den är ju... Det är det jag menar, det är därför... Jag vet ju, några år efter Wargames kom så tycker ju alla att den var lite töntig och lite löjlig och sådär. Men, men idag har jag sett så börjar de flesta människor, shit den är, var ju faktiskt inte alls töntig. Med allt med facit i hand så det här, var, det här var faktiskt ganska exakt korrekt beskrivning av hur allting funkade. Och hans sätt att arbeta också är extremt metodiskt i den. Eh, så den är mycket mer realistisk i närhet i tid och vad som faktiskt sedan har hänt med facit i hand än vad Neuromancers hacker är kanske. Eh. Fast det vet man ju inte. Hack New så kanske blir sanning den också. Om människor plötsligt en vacker dag bara älskar och implantat i sig och bara köper allt vad företagen säger. Ja. <laughs> nej, nej, precis. Då kan man ju också, ja, precis. Om du får det här implantatet så får du sp sprätta det till i benen på dig igen och du lever en stund. Ja, Okej, okay, då testar man det kanske. Men... Ja, ja. Ja, ja. Nej, jag har ingen anledning alls. Jag, jag, jag kan ta att jag inte kan höra vad man nu kan höra, extra ljud och se extra färger och plantat och så vidare. Det känns inte superviktigt. Vet inte. Det... Ja. Men det är väl den där cynismen kring den tiden också att man har en ganska cynisk syn på att uh, människor, de tittar i sin, i sin... Och det har vi väl än idag, men det är storstadsfenomen tror jag, att man blir det att man går och tittar i sin mobil och man ser inte världen omkring sig och så vidare. Uh, man, man söker efter mycket mer, men istället bara för att öppna ögonen och titta på det som du har omkring dig, kan jag tänka. Så att... Uh... <laughs> ja, ja. Gud vad vi låter gamla i det här avsnittet. Vi låter som att vi är två pensionärer som förespråkar bara... Ja, precis. Ner med tekniken. Ner med allt sånt. Ja, barnjävlar. Ja, det, det är tveksamt. Det är ändå sådär. Man, det är faktiskt tveksamt. Man, ja. Oj, oj, oj. Ja. Estetiken i eh, Neuromance och i mycket cyber, eh, eh, cyber, CyberPunk-grejer är alltid fem av fem. Alltså det, det är väldigt coolt. Alltså... Ja, ja, visst. Så att, men jag, jag, jag saknade personligen spänningsgrejen rent för att hänga vidare i berättelsen. Så att det var därför jag bara gav upp på den biten och bestämde mig för att Alltså, ja. Oh, ja! Alltså det här är ju en klassiker i science fiction-kretsar. Finns alltid med på alla topp 10 listor över science fiction-böcker. Människor ska ha läst. Alltid finns den med. Jag tror inte jag sett en enda science fiction-lista där inte den här är med. Ja. ja, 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 visst, så är det ju. Sen behöver man ju inte tycka att det är det bästa som finns. Det låter ju väldigt trotsigt bara. Ja, jag, jag kan ha... Man sitter i man går in och tittar på idag med sociala medier så kommer man ju tyvärr i kontakt med vad folk tycker om saker och ting. Och då ser man ju ofta så här när någon gör en sån här lista på bästa filmerna ever, då är det alltid någon jävel som ska bara gå in och skriva “nej den där är överskattad”. Och, det, och ju mer hyllad en sak är, desto mer ska det finnas sådana människor som går in och säger att det är överskattat. Alltid. Det är, liksom, det är som en naturlag. Om det inte finns namngivet som en lag så borde det vara att när någon hyllar någonting som är erkänt som bra så ska det sitta någon bitter jävel där och försöka hitta fel. Det, vi kan kalla den, vi, ja, vi kan, vi kan den Anders lag, om nu Anders känner sig... <här> liksom. <här> ja. sa hade det varit väldigt roligt om vi nu har myntat begreppet Anders lag här och det, det, är, det är vad det kommer heta här efter. <här> Ja. Nej, nej, nej. Anderslag, mina damer och herrar. Anderslag Ja. Just det. Just det, ja. Ah, ja. En liten eloge till... Ja. Ja. ja, det är bra. De, de behöver introduceras till honom, eh, känner jag. Allt, allt, det, det kliar väldigt i mig när folk sitter nu och lovordar den nya att eh, Folk måste introduceras mer till Richard Chamberlain, känner jag. Ja, ja det, jag såg om den. Eh, fantastisk. Fem av fem. På riktigt. Fem av fem. Eh, den är inte färdig nu. Den tar sig, den blir bättre och bättre. Jag kan inte klaga på den, men den är svagare på karaktärerna. Så när jag ser människor sitta och hylla den här nya berättelsen mycket för karaktärerna, då känner jag bara... Mm, fast Det är ju det svagaste biten i den nya serien. Eh, de gamla var så klockrent distinkta. Där var, alltså du vet, alla stack ut och var... Eh, Liksom karaktärer i ordets rätta bemärkelse. Här är det mycket mer en grå massa och det tar en väldigt lång tid innan man kommer in på liven. Den nya serien har istället en del andra fantastiska kvaliteter som att den är scener och sekvenser som är ohyggligt snygga. Ja, den är duktig på det, men det var även den gamla faktiskt. Men den, andra, den gamla var mycket mer mindre in your face på det. Den var mycket mer, den försökte inte flexa, titta här den här detaljen, utan jag har ju hört experter sitta och kommentera, den är ganska bra på mycket grejer, alltså den gamla. Och det var ju duktiga människor inblandade även på den gamla produktionen, alltså när det gäller sådana saker. Jag menar, Toshiro Mifune kommenterade ju själv massor av saker och ting under inspelningen, där han sa, nej, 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 nej. sådär kan vi inte göra. Därför att eh, man pratade inte på det viset eh, för 400 år sedan i Japan. Alltså, du vet, han, var, han var väldigt duktig på Menar, Toshiro Mifune, herregud, han har ju spelat in typ 20 000 samurajfilmer under ledning av hur många som helst japanska mästerregissörer. Jag menar, han har koll på hur man pratar i medeltiden och 1600 i Japan, så att säga. Så att, lyssna på herren. Så att, ja. Ja, mycket utsvärmningar av det. Men det var inte helt, ja, precis, precis, det var inte helt ute och svävade, men det var ju både... Chamb nej, nej. Ja, både, både Chamberlain och Japan känns ju aktuella i detta. Så att, ja. Ja, men nu har det blivit ett långt avsnitt idag, men så kan det bli. Då har folk någonting att dricka en, go en god kopp kaffe till, tänker jag. Ja. Ja, det får ni väldigt gärna göra så att algoritmerna och eh, snappar upp det. Ja. Ja, precis. Kommer lite invändningar, kommer lite beröm, kommer ord. Ja. <laughs> Sabotage. <laughs> ja. Men då tackar vi för oss antar jag. Ja, adjö då kära kollega.